Välkomna också till en på kanalen. Idag dags för omgång 2 i Tropsy YouTube League. Om ni missade min första video om Tropsy YouTube League, alltså första omgången, tryck då i det hörnet för att gå in på den matchen mot Barebosa. Idag är det dags att möta Olle Games, och han har samma lag som mig. Vi har liksom lånat lag från FIFA Proffs, jag från Simme, han från Lucasinho. Och jag har fått jättemånga kommentarer om att jag fuskar i den här serien och att jag inte får använda det lag jag har. Jättetråkigt att folk tycker att det är så, men jag har mina anledningar. Anledning nummer ett, som är den viktigaste: det står inte vilket lag man får och får inte ha. Det är väldigt tydligt, väldigt tydligt. Jag kan ändra lag varje video kan jag göra. Det kan alla göra. Alla kan göra det. Punkt nummer två, anledning nummer två, det är att jag har inget lag på PS4. Och Simme var den som kom upp i skallen först, men jag skulle kunna låna konto utav. Det är väldigt svårt att få tag på konton och kunna låna. Och vad skulle ni anse är en rimlig budget att ha? För jag vet att Nurmela har jättedyrt lag, medan Boys FIFA inte alls har lika dyrt lag. Är det också fusk där någonstans? Jag vet inte. Men är det fortfarande ni tycker att det är jättefusk att jag har det här laget, då ska jag försöka fixa ett nytt konto. För jag vill inte framstå som en fuskare, fast det inte är det. Det går inte ihop i min skalle. Men visst, jag har 7 Team of the Years och det är inte mitt konto. Jag förstår exakt hur ni tänker, men samtidigt, det finns ingen regel för att jag inte får ha det här. Men nu snackar jag för mycket om det där. Ni vet laget sen tidigare, det är det här jag snackar om. Och det är 7 Team of the Years, det är Vidal, det är Boateng, det är DeMarco, sen Neymar och Nangolan på bänken. Det är nice. Jag bjuder in Olle, det här är första matchen. In i hand på hans kanal och in på Tropses kanal för att kolla hur det går för de andra och hur det går för Olle i den här serien. Så vi bjuder in honom, så kör vi. Men du, spelar du in din kanal? Ja. Ja. Där. Tjena, jag kan få stelströj. Alrighty, då kör vi. Ni vet vad Olle har för lag. Detta är laget. Samma som mig, fast det är Marco Skåbrinkjärn som högerback. Jag har inform. Och det är upp till bevis. Vem är bäst av mig och Olle? Och yes, det är första matchen. Så nu kör vi. Vi valde inte de bästa tröjfärgerna måste jag säga. Det är väldigt svårt att se vem som är vem ibland. Nej, men domar, det där är inte okej. Så ja. Åh, nu börjar det lagga lite. Kom igen nu, försvara nu, det är mot Messi. Nej, det här är inte bra, det här är inte bra. Åh, bra, bra försvar. Kom igen nu! Vilket lagg! Vilket jävla lagg! Nej, vad händer? Det laggar så jävla mycket. Var kommer lagget ifrån? Så är det. Släng in det, var ett inlägg, vanligt inlägg, någon. Kom igen, Modric till någon, nej, mitt på. Suarez till Messi. Messi, kom igen. Vänd upp och skjut, det laggar så mycket. Vad fan händer? Det laggar, man kan inte göra någonting i matchen. Ingen av oss kan göra någonting. Åh, det laggar så mycket. Ja, nu kommer kontringen här. Nu kommer det här. Åh, kom igen, försvara. Åh, vad tur jag har. Nej, men snälla någon. Snälla, försvara. Åh, det är så nära. Men det händer, kommer inte mina målchanser alls i matchen. För det laggar nog brutalt alltså. Det laggar nog brutalt i den här matchen. Jag vet inte vad det är för fel. Kör då, Kroos, nej, en gång till. Fan vad du vill se, Kroos. Okej, det här är första halvlek, ni ser det här nu att det laggar jättemycket liksom. Och jag tjatar jättemycket om att det laggar, men kolla, det händer ingenting i matcherna. Vi passar bara runt, bryter varandras passningar och det laggar bara. Så man kommer till några avslut och jag hoppas lagget släpper på något sätt. Fan, vilken kontring det där blev, jag slog bort den här passningen på ett jävligt dumt sätt. Nej, men det är lugnt, passa hemåt bara. Men vad gör du? Vad fan gör du, Boateng? What? Håll tätt. Bort nu. Åh, vad bra. Åh, vilken vacker boll. Kom igen, härligt försvarsspel. Fy fan vad underbart. Kör vi. Messi. Laget har slutat. Åh, vi bollar bollen igen. Nej, jag slår bort så sjukt många passningar. Åh, nu kommer han med fart här med Ronaldo. Laget har släppt lite. Åh, kom igen. Nej. Nu kommer det. Messi testar skottet utanför boxen. Messi! 1-0! 70 minuten! Messi! Så jävla fint! Det är så vi gör, Messi. Smacka dit han. Så underbart. 1-0, 70 minuten. Lagget har avtagit lite, vilket är väldigt, väldigt skönt. Ja, ah, bort med den här. Bort! Snälla någon! Nej. Nu känner jag att nu är det stressigt alltså. Nu är det sjukt stressigt. Åh, kom igen. Här får den hörna, 80 minuten. Åh, det är så stressigt nu. Få bort bollen enkelt, härligt Vidal. Nej, vad gör jag? Nej, snälla. Kom igen, bra räddning. Jag höll på att fucka upp. Bort. Så ja, åh, vad nära. Jävlar, vad nära. Inte Suarez.
Suarez utanför boxen. Oh, han fick sträcka ut sig rejält där. Ronaldo, det är inte över. Åh, oh, vad tur jag har. Vad tur. Skjut bara, skjut bara. Oh! 2-0. Vad tur jag har. Shit. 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 Det där var sjukt tur. Men jag tar det. 2-0. Segen är nog min alltså. Åh, oh, där blåser domaren av och vi vinner den här matchen. Sjukt tråkigt att det laggade så mycket där i mitten utav matchen. Laggade sjukt mycket, men lagget tog slut ungefär 60 minuten tror jag. 50-60 minuten. Då blev det match igen. Jag gjorde mål. Det var ganska snyggt. Sen så tog Olle över matchen helt och hållet. Jag lyckades få in ett snuppigt mål i slutet som gör det 2-0 i första mötet mellan mig och Olle. Så 3 poäng till mig. Så jag såg då statsen ut och det var en sjukt jämn match som jag sa. Olle märkte jag gillade verkligen att gå in på inlägg och försöka nicka dit bollen. Och det är en bra taktik, det var det. Men det funkar inte riktigt i den här matchen. Och fan vad skönt. 2-0 mot Olle. Sjukt jävla nice. Men gå in och kolla på hans kanal där det kommer finnas match nummer 2 mellan han och mig i Tropsy YouTube League. Och 3 poäng till mig, sjukt jävla nöjd. Gå in på Tropsys YouTube och gå in på Olles YouTube för att kolla lite mer på turneringen och sånt där. Så yes, hoppas ni diggade videon, smash gärna like-knappen om ni är Team Jonkan i den här serien och turneringen. Det hade varit sjukt kul om ni nu var det, men yes, ni får så bra. Så hörs vi sen, hej!